Hej! I denna videon tänkte jag göra en tag och den taggen heter About Me. Jag har bara två infosaker att berätta innan jag börjar. Och den första är att jag har ändrat om frågorna lite i taggen just för att jag har valt frågor som faktiskt svarar på en liten bit av vem jag är. Där ni faktiskt får lära känna mig lite. Att ni får reda på mitt mellannamn. Jag vet inte. Det är inte någonting som gör att ni lär känna mig lite. Eller om ni förstår vad jag menar. Så ja, jag har ändrat om frågorna lite. Jag har valt att sätta dit lite nya. Jag har valt att ha kvar vissa. Och ändrat på vissa. Så att ja. Det var den ena saken. Och den andra saken är att jag kommer göra en serie som jag kommer kalla Tag Tuesday. Och alla mina tags kommer komma upp på en tisdag, rättare sagt. Kanske inte alla tisdagar, kanske inte varje tisdag. Men när det väl kommer upp en tag så kommer den komma upp på en tisdag. Varav namnet Tag Tuesday. Så yes, det är tanken i alla fall. Så får vi se hur det går. Men ska vi köra igång med taggen? För det vill jag. Jag heter Diana. Jag är idag 27 år gammal. Kunde ni inte tro, va? Men min pappa är från Sverige och min mamma är från Filippinerna. Yes. Jag pratar ju svenska och jag pratar engelska. Jag pratar även filippinska. Den nationella dialekten som heter Tagalog, det pratar jag. Sen finns det ju även hur många andra dialekter som helst, fast det är språk för att man förstår inte varandra. Så att någon av dem kan jag inte, men jag kan det nationella språket, eller den nationella dialekten. Yes, och sen så har jag läst både spanska och tyska i skolan. Kan inte så mycket tyska. Och inte så jättemycket spanska. Men jag förstår mer spanska i alla fall. För att många ord i det filippinska språket är spanska ord. Så att jag förstår mer utav det. Och sen har jag också läst portugisiska. Men jag kan säga två fraser. Och det är allt jag kan säga. Jag jobbar deltid. Och sen så går jag även i skolan heltid. Jag pluggar till och blir lärare. För de yngre barnen och jag har pluggat i 2 år och jag har 2 år kvar. Jag har 2 halvsyskon, en syster och en bror och alla vi har olika mammor. Min mamma är från Filippinerna och min brors mamma är från Sverige och min systers mamma är från Polen. Så att vi har olika mammor med samma pappa. Så det är mina syskon. Sen har jag även en lillebror. Eller en, ja. Jag ser honom som min lillebror. Och därför är han min lillebror. Så jag har en lillebror också. Nej, jag bor inte hemma. Jag bor själv. Jag har varit i jättemånga länder. Skryt. Nej, men jag har faktiskt haft turen och fått resa runt väldigt mycket. Alltså jag kan inte rabbla upp alla länder jag har varit i, men jag kan säga som så här, den enda kontinenten jag inte har varit i är i Sydafrika. Sydafrika? Va? Den enda kontinenten jag inte har varit i är Sydamerika. Annars har jag nog varit i alla kontinenter. Yes. Men sen har jag inte varit i alla länder i alla kontinenter. Och det måste ha varit när jag åkte jorden runt. Jag och en tjejkompis bestämde från ingenstans att vi skulle åka jorden runt. Eller egentligen var det hon och hennes bästa vän. Och jag ville bara haka på. Och det fick jag. Och till slut blev det bara jag och hon som jag då jobbade ihop med. Som åkte. Och vi var borta i 4 månader. Och länderna vi besökte var först och främst USA. Love USA. Och sen från USA åkte vi till Fiji och Fiji till Nya Zeeland, Nya Zeeland till Australien, Australien till Malaysia, Malaysia, Thailand och sen åkte vi hem.
Jag måste bara säga att min favoritfilm i nuläget är Saving Mr. Banks. Om ni inte har sett den så gå och kolla på den nu. Sen vet jag inte om den har kommit ut på bio här än. Men när den kommer ut på bio, kolla på den. Kolla på den, kolla på den, kolla på den. Nu tror ni att jag kommer säga, jag läser inte så mycket böcker. Men det gör jag. Eller jag gjorde det i alla fall. Och en bok som faktiskt fångade hela mig var en bok som heter Diplomatdottern. Och skriven av Carolina Johansson. Och den är verklighetsbaserad. Alltså den är så bra och den griper verkligen tag i en. Alltså man... Det är så många känslor som vandrar överallt och jag tyckte att den var skitbra. Och ja, om ni någon gång vill läsa någonting verklighetsbaserat och spännande, så läs den. För den är faktiskt väldigt bra. Och min favoritdryck är vatten. H2O. Jag älskar all mat, speciellt maten som inte är nyttig. Pizza, hamburgare, you name it. Alltså allt. Jag... Nej. Men ja, alltså jag älskar all mat. Och min favoritmat skulle väl kanske vara... Jag vet inte, det är skitsvårt. Jag vet. Något som aldrig kommer falla mig ur smaken är filippinsk mat. Vårrullar, nudlar, ris. Mm. Och den bästa rätten inom filippinsk mat är definitivt chicken adobo. Får ni någon god möjlighet till att äta det, ät det, njut och bara... Mm. Det värsta jag vet... Jag vet inte. Jag försöker vara så positiv jag bara kan. Ibland går ju inte det vägen. Ibland får man faktiskt lov och bli lite irriterad eller tycka att saker och ting är jobbiga. Jag ogillar starkt att behöva vänta på folk. Jag gillar inte att man bestämmer en tid. Vardag klockan 17:30 och så är man där 7, eller 7, klockan 6 och så har jag fått vänta en halvtimme. Alltså det stör mig något så fruktansvärt. Det bästa jag vet är att vara nära människor som får mig att skratta, som får mig att känna mig glad, som jag bara kan liksom slappna av med och vara mig själv med och bara ha roligt med. Det är liksom absolut bästa. Sen om man ska gå lite mer detaljerat så är det absolut bästa jag vet choklad och lakrits. Det var min tag. Som sagt, ni kommer göra en serie av detta, Tag Tuesday. Och jag taggar alla i det här, i den här taggen. Jag vet att många säkert redan har gjort den, men de har ju inte gjort den här versionen. Och om du inte har gjort taggen innan så kan du ju själv välja om du vill ha originalet eller om du vill spice it up a little och använda min version. Men visst, det väljer du ju själv. Så yes, det var min tag. Jag hoppas att ni alla mår bra och tills vi ses igen så får ni ha en fortsatt trevlig dag.